Då ska vi se. Jag har gjort 3 set så det här 100. Jag gjorde på 95 innan. Men jag tänkte att ja, ska man bli duktig så lär man ju gå över sina begränsningar. Vad fan heter det? När man inte gör det som man överpresterar lär man ju testa. Jag hittar inte på skitsamma, vi kör. Det märks att blockbänk är bra för en. När man är lika svag i blockbänk som man är i vanlig bänk på samma vikt. Something is wrong. Fel också. Ovanligt om man inte dubbelkolla schemat. Kör 10 kilo mer. Tyckte det var lite konstigt. Mitt undermedvetna ville köra en vix. Och min hjärna ville köra en annan. Och det är ihop. Antagligen inte. Sen ska man ha en vecka där man kan säga att fan, jag är inte trött. Jag har gjort så att jag känner mig fräsch. När det är en hel vecka så här flawless. Bara... That ain't gonna happen. Nej, nu på styrkelyfts-VM som var. Nu gjorde han så här. Nu kör han high bar. Så här. Very high on his massive traps. His elbows come forward to steady the bar and keep the fight comes. We haven't seen him grind yet. Ah, might be a stitch high. Ja, skitstark. Sorry, Donken. I'm loving it. Bruh. Långt jävla förkräck. Donken är förkräck. Man börjar se fler och fler som kör de här nu, de här skorna. Mycket bättre än de här jävla strumporna. Glider runt som det vore en jävla isbana i fötterna. Man sitter i alla fall fast i de här. Nu ska jag köra bänk. Men jag håller på att testa det här också och se om de blir någon skillnad. För jag är så jävla dålig i bänken så ska jag testa om platta skor gör någon skillnad. Jag kan säga så här, det gör det fan inte. Jag är lika svag ändå. Hjälp mig. Tröjflex. Är det något nytt där, kanske? Det kan vi ju skapa, Jonte. Tröjflex VM. Hur viger du dina fingrar? Ska vi se här. Så blinda sa de. Sprang åt andra hållet. Vem fan kör vader? Vad fan kör du vader för? När man styrkelyfter kör man inte vader. Och där kommer alla till mig bara. Albin, det märks. Vad fan ska jag med vader till? Det kanske finns något bra om jag till för. Springa fortare kanske. Men det behöver jag inte göra. Jag ska inte springa från podiet. Flex. Vad var slutet på den här roliga videon? Roligare än sådär blir det inte.